Månadens dikt från Täby bibliotek. November. Vintern kommer, hur jag fryser. Större brasa, mera ved. Näsan som cinnober lyser, isad i varenda led. Molnen flyga, stormen viner, fullblod i det spann han kör. Bore visar barska miner, är ej god att råka för. Genom rymden, vart jag granskar, snö och isbark strör han ut. Slår med sina bälgskinshandskar, så det dånar i var knut. Gamla Bore, gärna rasa, gärna dina snöslott välv. Vid min lyra och min brasa, trotsar jag hin håle själv. Hur du världen väldigt skakar, hur du sållar jorden vit. Lyran klingar, elden sprakar, fåfängt att du tittar hit. Dina vindar, gärna tjute, jag tar lugnt mig en prisnus. Det må gärna storma ute, vi har trevligt inomhus. Du har hört November av Elias Selstedt ur Fiskmåsen, poetisk vårkalender för 1853, från 1853.